Nu börjar det. Nu börjar stämningen. Sätt vi på skidorna. Högsta punkten. Uppförsbacke på 20 minuter. Nu börjar vi resan med myrarna. Ser vi hur det glider då? Det glider inte så jättebra dessvärre. Jag hade hoppats på bättre surf. Men ja. Det är svårt att stå 5 timmar kanske. Fin morgon. Livet är fortfarande bristfälligt. Inte dåligt. Inte bra. Men vädret är fint. Jag har klätt mig för varmt. Det är svett i första backen. Obra. Handskarna dock bra. Bra val. Vi börjar närma oss Smågan här framme. Och nej, det här känns sådär. Jag tar i alldeles för mycket. Får alldeles lite fart. Det här blir en jobbig dag. Efter kraschen i starten så har jag både led 2 och led 3 åkare runt om mig. Det är bra. Jaha, en mil kvar till Mångsbodarna. Och
får jobba på. Och vi tror i vångtbodarna. Ja. Jag vill inte ut och få komma från gången. Jag vill inte ut och få komma från gången. Jag vill inte ut och få komma från gången.